klockan 10 Barcelona, bästa passagerare i Vihalan och klockan 10:43 lokal tid. Jag vill lika sig kvar med en säkerhet för ett kvart spett tills ljusskyltet har släckts. Vi hoppas att ni har haft en angenäm resa med oss på denna fina flyg. Tack och på återseende, och vi önskar er en trevlig och solig. Och vi önskar er en trevlig.